Jag vill inte säga för mycket innan jag säger något mer, men fick ju en rejäl smäll där i alla fall. De tittar på bollen båda två kanske och kolliderar ordentligt. Killen som har gjort en strålande resa med Jönköping Södra under hela säsongen. Han har varit bra från första match. Oh, det där är den är läskig smällen, Anders. Ja, det är det. Och frågan är hur det har gått med Cibicki. Han går på egen maskin, men det